I den förra filmen så förklarade jag ju hur man gör formulär i Google Drive. Nu tänkte jag visa hur man gör om man vill ha de här formulären självrättade. För i vissa tillfällen när man bara vill kanske kolla av vad elever kan, om det är något glosförhör eller några enkla uppgifter i matte kanske, så kan man göra det. Så här har jag gjort ett exempel på lite enhetsomvandlingar där eleverna har tre alternativ på varje, bara för att få en snabb koll om de har hängt med eller inte. Då kan jag ju få svaren ordnade så här. Och för att få de här självrättande så behöver jag lägga till ett tillägg. Och då klickar jag på tillägg här. Hämta tillägg. Och då finns det ett tillägg som heter Flubbaroo som vi ska söka efter. Och då fyller vi det här uppe på sök efter tillägg. Och då kommer den upp här och så klickar vi på den blåa rutan där för att kunna ladda ner det. Ska använda det här tillägget så är det viktigt att man gjort ett eget svar först där man har de rätta svaren. Och det är det jag gjort överst här, skrivit mitt namn. Och då tänker den en liten stund här och sen så kommer den här rutan upp där vi bara klickar oss vidare. Och då har vi fått lite statistik för den här. Vi kan se på varje elev här hur många procent rätt den har haft och på vilka frågor och vilka frågor som många elever har klarat och så vidare. Om vi vill nu så kan vi faktiskt skicka den här rapporten till våra elever om vi har valt att de ska fylla i sin e-postadress. Och då går vi in på tillägg igen här, Flubbaroo, och så klickar vi här. Och då kan vi skicka iväg den och då ska vi välja e-postadressen som vi har valt. Och så kan vi välja vad vi vill ha med och vi kan skriva ett meddelande om vi vill, till exempel. Här är ditt resultat. Och så skickar vi iväg det. Och då kommer det här till eleverna, så får de sina resultat som ett mejl.